Ja, så här ser man ut typ när man har stigit upp. But what the fuck? Vem bryr sig egentligen? Jag skulle ha skitit i hur du såg ut när du gick upp. Jag skulle inte bry mig alltså. För jag skulle inte ens ha tittat på det. Det är sjukt tråkigt, det är helt jävla själv. Vad fan ska man göra nu? Men vänta, kolla ut det i alla fall. Det är jävligt fint väder. Do you know what that mean? Jävla fönsterruta alltså. Och tvätta där den inte heller. Ja, skiträd. Det är väl klart som fan att när jag närmar mig den där jävla naturen, det är klart att den blir skitdålig och solen försvinner och allting. Det här är väl någonting jag är bäst på egentligen, det är att klaga på saker. Jag hatar verkligen saker som händer i min vardag alltså. Och jag lovar, jag skulle kunna sitta i timmar och klaga på saker. Men fan, det är underhållning, det är kul att klaga, man måste klaga. Om man inte klagar, du vet, då blir det... Fan ska jag göra då? Sitta där och hålla käften bara. Nej, det är du. Nej du, nu klagar jag på att du inte klagar. Säger du, jag klagar hela jävla tiden. Men... Och sen så vet jag väl att man ska inte filma nerifrån. Men jag pallar inte bry mig om det heller. Men fan bryr sig om vilket håll jag filmar ifrån. Det är ändå så ingenting som kommer bli intressant för någon att se på. Så vi do like that. And do like this. Ska vi se hur det här går. Excuse me, tar alltså. Se om jag ens minns någonting. Let it shine. Sätt på mina solglasögon. Det blir en jävla mycket bättre, jag förstår det.